Jag har en internationell bakgrund med rötter i Kina, Vietnam, Hongkong, Thailand, Singapore och är halvt uppvuxen i Paris. Jag har drivit restaurang och importverksamhet i Jönköping i över 10 år. Med min bakgrund anser jag att det är viktigt att individen får välja själv. Jag är företagarnas internationella röst i politiken